Vi använder ju redan förnybara råvaror från skogen exempelvis till viktiga produkter som virke och papper etc. Men med nya kemiska verktyg på plats så kommer vi kunna använda de här råvarorna till ännu fler saker. Helena Lundberg och hennes forskargrupp vid Kungliga Tekniska högskolan KTH i Stockholm utvecklar metoder att möjliggöra framställning av kemiska föreningar och material från förnybara råvaror. Vi vill ju använda biobaserade restströmmar som finns också här nationellt. Och det är ju till exempel restströmmar från jordbruket. Det kan ju vara typ halm eller skalrester till exempel. Vi vill kunna använda restströmmar från skogsbruket eller pappers- och massaindustrin. Man kan även tänka sig alger. Och att kunna använda sig då av den här lignocellulosen, så lignin, hemicellulosa och cellulosa som är grundkomponenter då i sån här växtbaserad biomassa. Tanken är att kunna ersätta kemiska produkter som idag tillverkas av fossil råvara till föreningar producerade av förnybar biomassa. Problemet är att växtbaserad biomassa beter sig och är kemiskt annorlunda jämfört med fossila råvaror. Det beror bland annat på att de innehåller många starka bindningar mellan kol och syre. För att materialet ska få liknande egenskaper är det viktigt att klyva de här bindningarna. Och det är inte helt lätt. Med dagens metoder så måste man funktionalisera, alltså sätta på andra grupper på det här syret så att det blir lättare att klyva och då får vi mycket mer kemiskt avfall. Och det vi vill göra är att kunna klyva bindningen direkt utan en sån här extra grupp och därmed bara generera vatten som biprodukt. Så när vi utvecklar våra metoder så är det för att vi vill minska användningen av kemikalier. Och det är både för att vi vill få minskat kemiskt avfall och för att vi vill få säkrare kemiska processer. För att lyckas med det här fokuserar forskarna huvudsakligen på två metoder. Dels använder de katalysatorer, föreningar som kan få en reaktion att ske utan att själv förbrukas. I det här fallet metaller som är vanligt förekommande i jordskorpan som titan och zirkon. Sen använder vi oss också av elektricitet då, i vad vi kallar för elektrosyntes. Och det är helt enkelt att vi leder in ström i våran reaktion och använder elektronerna i strömmen för att bryta bindningen. Primärt är vi ett metodutvecklingslabb, så vi vill utveckla generella verktyg. Vi vill utveckla nya sågar och skruvmejslar för kemisk framställning av organiska molekyler. Så det är framförallt metoden som vi fokuserar på. Men ibland har vi också ett molekylfokus, att vi har en väldigt specifik förening som vi vill ta fram för ett särskilt typ av ändamål. Men i organisk kemi blir experimenten inte alltid som man tänkt sig. Organisk kemi är också ganska mycket som ett språk, snarare. Att det är en kreativ konst. Vi har orden, vi har vokabulären, vi har ett särskilt sätt som molekylerna oftast reagerar på. Men det finns också väldigt mycket undantag. Man behöver skapa sig en känsla för hur man ska laborera med de olika parametrarna när man då ska framställa sin produkt. Så det är inte så enkelt som man bara kan förutsäga att A ska bli B under de här betingelserna. När man väl lyckas ta fram metoderna är potentialen för framställning av olika funktionella föreningar och material stor. Användningsområdet för våra metoder är ju potentiellt obegränsat. Det vi specifikt är intresserade av är ju dels mot material och biomaterial då specifikt. Men även gentemot läkemedelsindustrin och biomedicinska material. Det kan ju till exempel vara material för ytbeläggningar eller för att göra plastflaskor eller olika typer av fibrer. En omställning från fossila till gröna material och föreningar efterfrågas av många. Det gäller bara att få alla pusselbitar på plats för att det ska gå. Vi har ju råvarorna, men vi behöver mer kunskap och det är verkligen därför som grundforskningen är så viktig. Och vi behöver ju också utbilda personer som är kunniga inom de här nya typerna av hållbara processer för att bygga en stark framtid för svensk kemi